lag på föredragningslistan. Punkt 24-27, debatt med anledning av interpellationssvar. Kammaren övergår nu till att debattera statsrådens svar på ledamöternas interpellationer. Och vi börjar med utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraternas svar på interpellation 636 av Björn Söder, Sverigedemokraterna, angående observatörskap i FNs kommission mot kärnvapen. Varsågod, utrikesminister Ann Linde. Tack, fru talman. Björn Söder har frågat mig hur jag bedömer att Sveriges grannar och samarbetsländer inom NATO ser på ett svenskt deltagande som observatör i FNs konvention mot kärnvapen, som jag härdan efter kommer att säga TPNW, samt på vilket sätt ett svenskt observatörskap i konventionen gynnar en säkerhetspolitisk linje som är stabil och förutsägbar. Nedrustning och icke-spridning av kärnvapen förblir en central utrikes- och säkerhetspolitisk prioritering för regeringen. Icke-spridningsfördraget, NPT, utgör hörnstenen i den globala nedrustning- och icke-spridningsarkitekturen, och Sverige bidrar aktivt, inte minst inom ramen för Stockholmsinitiativet, för nedrustningsframsteg inom ramen för NPT. Regeringens ställningstagande om TPNW från 2019 ligger fast. Ett svenskt undertecknande av konventionen i dess nuvarande form är inte aktuellt. I samband med att regeringen meddelade detta framhölls också att Sverige avsåg att bli observatör till konventionen. Observatörskapet var således från början en del av det samlade ställningstagandet kring TPNW. Avsiktsförklaringen i detta hänseende har därefter bekräftats i en rad olika sammanhang. Senast av mig i ett brev till FN-sekretariatet i samband med konventionens ikraftträdande. Syftet med vårt observatörskap är att aktivt följa och försöka påverka konventionens vidare utveckling. Den svenska linjen i TPNW-frågan som den formulerades 2019, observatörskap men inte medlemskap, gäller alltjämt. Det är en linje som jag uppfattar är välkänd och respekterad bland våra grannländer och samarbetspartner, inklusive de som är medlemmar i NATO. Sveriges olika säkerhets- och försvarspolitiska samarbeten fortsätter att utvecklas och fördjupas. Sverige för en ambitiös och resultatorienterad politik för kärnvapennedrustning, något som under en lång tid varit viktiga inslag i svensk säkerhetspolitik. Tack, fru talman. Tack, då går ordet till interpellanten Björn Söder, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack utrikesministern för svaret. Kärnvapen i världen utgör genom sitt antal, spridning, laddningsstyrka och förmåga att levereras på stora avstånd ett mycket allvarligt hot mot mänskligheten. Det är därför av mycket stor vikt att vi tar detta hot på allvar och adresserar det med seriositet som det kräver. Sverige är dessutom extra utsatt eftersom vi har en kärnvapenbeväpnad icke-demokratisk och aggressiv stormakt som granne. Ryssland, ett land som har det största innehavet av kärnvapen, och det överväldigande innehavet av taktiska kärnvapen. Taktiska kärnvapen som når Sverige och utgör ett direkt hot mot vårt land. Detta tydliga kärnvapenhot behöver lyftas upp och adresseras konstruktivt. Experter behöver involveras, och det är en fråga som är mycket olämplig att göra plakatpolitik av. Tyvärr så är det just detta som vi ser regeringen gör kärnvapenfrågan till. När man först låter utreda Sveriges tillträde till kärnvapenkonventionen och får till svar, inte bara i utredningen på 234 sidor utan av i princip alla remissinstanser på flera av varandra oberoende områden, att det kan få mycket allvarliga konsekvenser för Sverige och svensk säkerhetspolitik. Sedan föreslår regeringen att Sverige ska tillträda konventionen som observatör. Trots att utredningen slagit fast att, och jag citerar, i vågskålen bör då läggas förutom kostnader för detta även hur ett svenskt observatörskap skulle tolkas i omvärlden. Slutcitat. En tolkning av ett svenskt tillträde som observatör till konventionen skulle knappast tas emot positivt av våra främsta allierade i NATO och bland våra nordiska grannländer. Fru talman,
För någon vecka sedan debatterade vi här i kammaren de olika försvarspolitiska samarbetena som Sverige har. Och i detta sammanhang konstaterade jag att samarbetena är bra och att det är till fördel för Sverige och svensk säkerhet att vi har en sådan bred palett av samarbeten. Det är också till fördel för Sverige att det finns en enighet om dessa samarbeten, även om vi är oense om inriktningen och hur de bör utvecklas och prioriteras. Dessa samarbeten med andra stater riskerar regeringen att motarbeta genom ett observatörskap i förbudskonventionen mot kärnvapen, som flera av våra främsta samarbetspartners aktivt motsätter sig. Konsekvensen kan bli förödande för svensk säkerhet när vi ena dagen säger att vi vill samarbeta och förutsätter hjälp från NATO-stater och sedan andra dagen vill stödja en konvention som undergräver deras säkerhet. Fru talman, förutom dessa negativa aspekter är det mycket svårt att se de positiva aspekterna med att tillträda konventionen. Ingen kärnvapenstat har hittills anslutit sig, så heller ingen NATO-stat. Ambassadör Lundins utredning är också mycket kritisk till hur konventionen har utformats och många av de svenska förbättringsförslagen har inte inarbetats i konventionen. Till konventionen finns inget sekretariat bundet så som till exempelvis konventionen mot kemiska vapen där det finns ett sekretariat med hundratals anställda. Utan kontroll av att verklig nedrustning sker, hur ska man då veta att den sker? För Thomas, låt oss istället bygga vidare och stärka de sätt på vilka verklig nedrustning kan ske. Icke-spridningskonventionen, NPT, är ett sådant exempel. NPT-konventionen trädde i kraft 1968 och sedan det kalla krigets slut har en mycket kraftig reduktion skett av världens kärnvapen. USA och Ryssland har kraftigt nedrustat och det är en mycket positiv utveckling. I dagens skärpta säkerhetspolitiska situation i världen, där ytterligare spridning av kärnvapen är ett av de främsta hoten, låt oss då istället satsa på att stärka NPT-konventionen som faktiskt givit tydliga resultat. Och när vi ser, jag skulle ändå vilja veta från utrikesministern, vad blir kostnaden för Sverige? Och då dels ekonomiskt, men också relationsmässigt med omvärlden, med tanke på det ambassadör Lundin skriver i sin utredning. Tack. Tack för det. Då går ordet till utrikesminister Ann Linde. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och tack Björn Söder för interpellationen. Det är ett viktigt område. Vi fortsätter från svensk sida att vara en drivande kraft för global nedrustning och icke-spridning av kärnvapen. Stockholms initiativet för kärnvapennedrustning är ett centralt uttryck för detta och handlar ju just om NPT-konferensen. Det är också vårt styrelsemedlemskap i IAEA och vårt engagemang för ett fredligare och säkert Nordkorea, Koreahalvön. I kraftträdandet av konventionen om förbud för kärnvapen, TPNW, utgör en betydande händelse inom internationell nedrustning. Genom observatörskapet så kommer Sverige att få möjlighet att följa arbetet kring konventionen och bidra till dess fortsatta utveckling. Men som jag redan har tydliggjort så ska ett observatörskap inte förväxlas med medlemskap. Att vi avser att närvara vid TPNWs statspartsmöten som observatör innebär inte att Sverige därmed blir part till eller på något annat sätt folkrättsligt bunden av konventionen. Som bekant så deltog Sverige i de förhandlingar som ledde fram till konventionen 2017. Vår målsättning var då att bidra till en konventionstext som motsvarande de krav som bör ställas på en konvention av detta slag. Tyvärr blev resultatet inte det vi hoppades på. Istället så kom texten att innehålla ett antal centrala brister och oklarheter, däribland konventionens relation till icke-spridningsfördraget NPT, otillräckliga skrivningar om kontroll av efterlevnad, så kallad verifikation, och avsaknad av tydliga definitioner. Inför sitt ställningstagande så hade regeringen ett gott underlag till förfogande, däribland ambassadör Lars-Erik Lundins utredning. I ljuset av konventionens brister och vid en samlad bedömning så valde Sverige att inte underteckna konventionen. Regeringens politik kopplat till frågan om TPNW har genomgående präglats av engagemang i sakfrågan, noggrannhet i analysen och tydlighet i ställningstagandet. Det är en hållning som jag uppfattar har möts av stor förståelse och respekt även hos våra viktigaste säkerhetspolitiska samarbetspartner. När det gäller Björn Söders fråga om hur mycket det kostar så är det fortfarande oklart. Det beror på hur många länder som väljer att bli statspartner och observatörer till TPNW.
Enligt konventionsartikel 9 så ska FNs beräkningsmodell för bidrag användas för att utröna hur mycket varje statspart och observatör ska bidra med. Ju fler länder som delar på kostnaderna, ju mindre blir det för varje enskilt land. Det gör att kostnaderna kan komma att förändras över tid. Tack, fru talman. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Björn Söder, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Ambassadör Lundin skriver i sin utredning att, och jag citerar här på sidan 30, att formellt observera konventionen avger dock också en politisk signal vars effekter noga bör övervägas. Frågan om att delta vid statsparternas möten som observatör bör vidare utredas när förutsättningarna härför klarnar. I vågskålen bör då läggas, förutom kostnader för detta, även hur ett svenskt observatörskap skulle tolkas i omvärlden. Och när jag läser och hör, lyssnar på utrikesministerns svar här så skriver hon och säger att hon uppfattar att linjen som Sverige har är välkänd och respekterad bland våra grannländer och att det inte skulle påverka. Och då är frågan här, har man egentligen utrett från regeringen, gjort en ordentlig utredning på vad det här skickar för signaler till omvärlden? Eller är det bara, bygger detta på enskilda uppfattningar? Och sen en annan fråga här, alltså hur tror utrikesministern att det här, den här konventionen överhuvudtaget ska bära frukt med tanke på att inga kärnvapenstater har skrivit under den utan förkastat den? För mig är det helt obegripligt att man tror att man ska kunna fortsätta att driva på en konvention som de som är berörda inte överhuvudtaget är intresserade av. Det blir ju bara ett tomt slag i luften. Och här är ju inget sekretariat heller bundet till detta. Och då är också frågan, hur ska man överhuvudtaget kunna följa arbetet och följa konventionens utveckling som utrikesministern säger? Hur ska man kunna kontrollera detta? För mig så uppfattar jag det hela som att när 2017, när Sverige röstade ja till den här konventionen, så var det en fråga som dåvarande utrikesminister Margot Wallström drev. Men hon mötte motstånd i sin egen regering från försvarsminister Peter Hultqvist. Och sen kom det här observatörskapet som någon sorts kompromiss inom regeringen. Men jag skulle vilja fråga utrikesministern, ställa de frågorna igen. Hur ska man kunna följa utvecklingen av konventionen och när man inte vet, när man inte finns något sekretariat knutet till det? Och har regeringen gjort en ordentlig utredning på vilka signaler det här skickar till vår omvärld? Tack. Tack för det. Går ordet till utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Jag kan börja med sista frågan först. Ja, vi kommer få veta troligen 12-14 januari 2022 hur sekretariatet kommer se ut. För då har Österrike kallat till det första statspartsmötet. Så att innan dess tror jag inte vi kommer ha några ordentliga svar. Men då kommer vi att få mer svar hur sekretariatet ska se ut. Och sen så vill jag säga det, att det är inte så att det är någon konflikt med att inte NPT och icke-spridningskonferensen är viktig. Vi tycker den är väldigt viktig, för att det är alla försök som handlar om att lyfta fram och skapa samförstånd och engagemang för nedrustning och icke-spridning är viktiga. Och därför är också TPNW en viktig sak i nedrustningsarkitekturen. Men de rådande geopolitiska spänningarna som råder, till exempel där Ryssland och Kina moderniserar och vidareutvecklar sina arsenaler, det bidrar ju till ökad osäkerhet och det kan inverka negativt på hela det globala säkerhetsläget. Också Storbritanniens senaste tillkännagivande att man avser att öka det numerära taket för sin kärnvapenarsenal är ett tecken i tiden. Så vårt fokus nu, det är att bidra till att icke-spridningsfördragets översynskonferens, det är tänkt att äga rum i augusti i FN, vi får se om pandemin tillåter, det bidrar till att stärka fördraget. Vår målsättning är att framsteg ska göras i NPTs alla tre pelare, nedrustning, icke-spridning och fredlig användning.
att TPNW överhuvudtaget kom till stånd, det ska man se i ljuset av rådande klimat och kärnvapenstaternas begränsade implementering av nedrustningsåtgärder. NPTs översynskonferens är ett väldigt bra tillfälle för samtliga statsparter och på nytt bekräfta sina tidigare konventionsåtagande, inklusive de åtaganden som rör direkt nedrustning. Vi har alla ett ansvar till att bidra till att den här konferensen får ett önskat utfall. Men jag skulle vilja säga att kärnvapenstaterna har ett särskilt ansvar. För att NPT ska bli en hörnsten av den globala nedrustningsarkitekturen så krävs det att det görs framsteg. Och här har vi ju varit väldigt aktiva. Stockholmsinitiativet för kärnvapennedrustning är en viktig del i arbetet. Vi är 15 andra partnerländer som alla representerar olika geografiska och säkerhetspolitiska kontexter. Där är NATO-medlemmar med. Vi fortsätter arbetet för att minska spänningar i världen. Ett ökat förtroende och transparens och motverka de negativa trenderna av stark polarisering som har präglat nedrustningsdiplomatin under senare år. Initiativet har blivit faktiskt det tongivande bidraget för kommande förändring genom att vi har en inkluderande ansats och process. Tack för talman. Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till interpellanten Björn Söder, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för talman. Jag tycker det är lite märkligt att man har beslutat om att vi ska bli observatörer i det här TPNW. Men man vet inte hur sekretariatet kommer att utformas. Man vet inte hur mycket det här kommer att kosta Sverige överhuvudtaget. Man vet inte heller hur det här skulle påverka kärnvapenstaterna. Eftersom de inte är intresserade av att vara med. Jag delar utrikesministerns uppfattning om vikten av NPT. Det tycker jag vi skulle fortsätta jobba inom NPT och vidareutveckla det. Men att skapa en ny konvention som inte överhuvudtaget kan bära någon frukt för att de som är berörda inte ens vill vara med och har förkastat det. Då undrar jag återigen, hur kommer det här att göra att nedrustning sker när kärnvapenstaterna har förkastat den här konventionen? För det måste ju finnas en plan för det om man nu ansluter sig antingen genom att man ratificerar konventionen eller att man ansluter sig som observatör som regeringen här vill. Men än en gång, hur kan man bestämma sig för att bli observatör i något som man inte vet någonting om egentligen? Hur det kommer att se ut, vad det kommer att kosta och hur det ska överhuvudtaget nå någon framgång. Men jag vill tacka utrikesministern ändå för debatten och passa på att göra det nu. Tack! Tack för det. Då går ordet för ett avslutande inlägg till utrikesminister Ann Linde, Socialdemokraterna. Varsågod! Tack för talman och tack Björn Söder för interpellationen. Det verkar som interpellanten har ett motsatsförhållande mellan NPT och TPNW. Och vi ser det inte på det sättet, utan vi ser det som att det delar i en nedrustningsarkitektur där det ingår olika avtal. Till exempel är det mycket glädjande att nu startavtalet mellan USA och Ryssland får fortsätta, vilket var oklart in i det sista. Som jag sa innan så lägger vi den mest kraften när det gäller nedrustningsarbetet nu och sedan en tid tillbaka på NPT. Och därför så är vi ledande i det arbetet tillsammans med Tyskland och Jordanien, men det är också 15 andra länder. Och där är det ju 22 konkreta steg för nedrustning, så att jag tror väldigt mycket på att lägga all tid och kraft på det. Men i och med att det här TPNW nu har trätt i kraft, det gjorde den när 50 stater ratificerade, då måste vi förhålla oss till det här. Och då välja att bortse från den och inte avstå från att bevaka hur det kommer att gå och försöka påverka den, det tror jag vore ett misstag. Och då har andra likasinnade gjort samma bedömning. Sen är det ju så att det beror på pandemin att vi inte vet hur sekretariatet ser ut, eftersom man har ansett att det inte är rimligt att samla alla statsparterna. Men som jag sa, i januari så kommer vi få se det. Och vi vet ju också den här fördelningsnyckeln, hur mycket det skulle kosta om det är nu, de 50, och hur mycket det kommer att kosta sen. Det handlar inte om några jättestora
jättesummor. Jag har sett vad det är, om det är exakt fruset idag så att säga. Så oklart är det inte. Tack för det. Trevlig Valborg. Detsamma, tack. Och därmed var debatten med anledning av interpellation 636 av Björn Söder, Sverigedemokraterna, observatörskap i FN:s konvention mot kärnvapen avslutad.